F1 2015 är gjort av Codemasters och är ett racingspel. Så mycket mer vet jag inte. Vi håller på och väntar på att Benne ska komma hit. Yes. I was having a shit. Ja. F1 2015. Yes, det här är första F1-spelet på de nya konsolerna. Mm. Och en av de saker som man märker eftersom jag har spelat alla de här spelen typ 5 år tillbaka. Mm. Så att det här är ganska fattigt presenterat. Det är som inte så riktigt mycket extra spellägen och sådana grejer. Ja, det finns ju bara time trial, multiplayer, quick race, pro season, championship season och MyF1. Ja, men förr har det funnits karriär att man kan köra flera år och byta upp sig i teamen. Här är det som bara en säsong. Man får inte ens göra en egen förare. Okay. Och så har det funnits scenarion där man ska som besegra Vettel inom 3 varv. Och så har det funnits retrobilar när man får köra Ayrton Sennas McLaren MP44 runt Estoril. Estoril, Ted! Är inte MP44 ett sådant här maskingevär från andra världskriget? Jo, ja. Okej. Men eftersom det här är ett helt nytt spel så har det helt ny grafikmotor, helt ny fysik och allting. Så det är ganska bra ändå. Men så här får man välja nu då? Men här ser man alla. Varför står det allihopa och ser ut som det är med Hell Lux? Det ser coola ut. Ja. Jag ser ner i högra hörnet. This is my good side. Ja, precis. Men det här är som alla förare som finns i verkligheten. Varför får man bara vara karrar? Tror du att samma människor ser på formula som ser på kontroller? Det är så svårt att veta när Benny pratar om verkligheten. Det finns en viss överlappning. Min pappa. Ja. Och så finns det här nya hotshotten som heter Valtteri Bottas. Han ser ju ut som en massmördare. Han tänkte att vi ska köra som... Ja, det förvånar mig inte. Pit assist! Kan du ha lite hjälp? Formula 1. Men det här är den nya banan den här säsongen, så det finns exakt en ny bana i det här spelet jämfört med förra. Okej. Okay. Och det här är alltså en ny bana som finns på riktigt också? Ja, de kör på den i november tror jag. Okej. Verstappen är bara 17 år, så då ska vi bråka. Du har inte ens kommit in i puberteten kanske? Ja, han kanske insåg att man... Säkert har han kommit in i puberteten. Men det är möjligt. Alltså. Han kan ha försenad. Du har kanske försenad pubertal utveckling. Oj, Kviat, det är ryss. Ryssan kommer. Nu ska jag köra om. Är det inte Kviat som man är... Fuck you! Vad hände? Han skrek fuck you åt ryssen och så kraschade han. Där, nu måste vi se vad det är. Ser vi repris här på min. Och så kör du då. Fuck you! Och så kör du rakt in. Ja, okay. Så där går det. Men så kan man börja om lite okay, vad som helst. Det är lite roligt. Ja, det är roligt. Man får spola tillbaka. Så då kan jag säga fuck you igen. Ja. Fuck you! Nej. Nu får man förbi dig. Kom som man är. Mm. Det var väldigt bra force feedback i kontrollen. Jag gillar sjökänslan i det här spelet. Okej. Okay. Det är förbannat så ryssigt. Nej. Det var fel väg, säger det. Hej! Alla far liksom... Vet du vem det här är? Det är ett kryss där. Det är Kimi Räikkönen. Men vad gör du med Räikkönen? Var det en som heter Hulkenberg där? Han blev diskvalificerad. Varför blev han diskvalificerad? Jag tror vi startar om. Får man inte liksom, om man ens lite knuffar till Räikkönen så blir man diskvalificerad. Ja. Okay. Men en av de bästa grejerna i det här spelet tycker jag att man kan kommunicera med depån via röst. Så jag kan ta upp den här menyn och så kan jag säga full race update. Så berättar de lite om loppet. Ja. Ska man säga driver in front. Driver in front. Ja, det är button. Att du har en knapp. Ja. Okej. Okay. Ja, men det är ju lite kul att man får skrika av folk. Get button out of my way.
Shoot lightning at Hulkenberg. Get button out of my way. He is blocking my line. Flamethrower at Ericsson and Alonso. Alonso is blocking me all the time. You always have to leave the space. Up into ass of Timo. You always have to leave the space. Nu slutar det prata med dig. Nu ska jag köra om mer här. Oj, nu har det hänt någonting. Jaha. Fuck you, Alonso. Illegal overstay. Why am I illegal? Please tell me, why am I illegal? Why illegal? I don't want punishment. De sitter i depån. Alla hör exakt vad du säger, men de säger bara att we're having trouble receiving. De klickar av din mic alltid när du börjar prata. Men är det här är körkänslan bra? Känns det som att... Ja, de har bytt de här motorerna nyligen till turboladdade V6-or. Okay. Det innebär att man har mycket mer hjulspinn ut ur kurvorna. Och det tycker jag de har fångat i det här spelet. Då ska jag köra om Stevens här. Är det Cat Stevens som bytt namn till något annat? Cats are bad! Cats are bad! Cats are bad! Han är helt ignorerad. Det är lite dåligt att boka på läden här. Ja. Oj, vad hände där? Ja. Har du nacken i led och sitter bakåt? Why am I looking the wrong way? Turn my neck the why right is way! My neck faulty? I why crashed! Can't I see wall? Och så dog han. Och tänk vad din familj kommer att tänka på dina sista ord. Att vad menar Ben när han... Ser vi repris. Vad händer med julen? De får någonstans. Okay. Man ser att publiken är som i chocktillstånd. De är helt... Oh. Hur ska vi reagera? Ska vi applådera eller inte? Ser ni vad många som... Jag vet inte om det här är bra eller dåligt. De har reflexvästar allihop i publiken. Varför det? Jag vet inte. Voi vittu perkele, että saatana, niin minun ei... Up into ass of Timo. Jag har faktiskt spelat igenom en hel säsong med det här. Och så vann jag mästerskapet med Valtteri Bottas på hard mode. Och vad hände då? Då startade bara mästerskapet från början. Kom, finns det inte så, det så riktigt film mycket. När Valtteri Bottas firar Barabast och kanske tittar på något gammalt foto och tänker att vad om jag skulle ha gjort andra saker med mitt liv? Så skulle jag kanske vara rektor idag. Istället för Formel 1-förare. Ja. Men nu menar vi allvar, Gert. Då ska vi köra som Kimi Räikkönen. Okej. Okay. Hur kör man som Kimi Räikkönen då? Man är ständigt full och så har man en magnumglass i ena fickan. Okej. Okay. Kan man åka båtar då? Räikkönen hade en båt här i hamnen en gång och så bröt han loppet och så for han på båten. Han var mitt alltså där att jag har ju gasspisen på! Och så for han dit. Ja. Don't try anything silly. I am silly man. Är det Linda Hamilton, känd från Terminator 2? Som I am silly man. Jag tycker inte att det blir tråkigt. Ja, jag tycker också. Jag tycker det är jätterogivande att bara köra runt. Det finns ju inte liksom så mycket intressant man kan göra med ett spel. Om det dessutom ska följa liksom verkligheten. Ja. Så kan man ju inte ens leka med roliga banor eller liksom just att man ska göra sina egna karaktärer. Det måste finnas hoppor, det måste finnas loops och så måste det finnas maskingevär. Då är det ett bilspel kul. Men rent generellt så tycker jag att AI i det här spelet är ganska bra. Alltså det här motståndarföraren, att de kan som ge en riktig fight emellanåt. Okej. Okay. Som nu kommer Bottas. Voi Valtteri! Valtteri, mitä sä teet? Vinkar ju åt honom. Jag tror det. Milloin on ruoka? Say that again. Milloin on ruoka? No, du var parked in a dangerous location. Det är som när min fammo är i trafiken.
Och det där var Formel 1 2015. Ja, ett ganska dåligt spel. Jag tycker det är ganska bra. För jag tycker att de har körkänslan och AI:n och allt det här. De har de här viktiga sakerna på plats. Så nästa år bara när de slänger in lite extra mods och grejer. Okay. Så blir det bra spel. Så skaffa inte det här spelet utan vänta ett år? Ja, i princip. Det är jag ganska säker på. Vi är ganska säkra på att ni ska vänta ett år. Nu måste jag gå och skit igen. Var det så enkelt att vi bara skulle avsluta där? Och du inte skulle ha sagt det där?